På äventyr med Alfredo och Sigge Siggelakis. Sigge Siggelakis och Alfredo klättrar i bergen. Du, Sigge, det ser ut som det blir regn. Kom upp hit ska du få se. Ja, jag kommer. Du, Sigge, nu är vi på toppen, men kolla vilka regnmoln. Ja, det kommer nog regna mycket. Stanna. Jag går ner och tar skydd. Kommer du, Alfredo? Ja, jag kommer ner. Och nu kommer regnet. Fy bubblan. Det regnar. Nej, nej, hjälp, det regnar. Ja, Sigge. Jag försvinner. Illa. Sicken tur jag har.